whiskey! A whiskey! A gun! Bring out the gun! Ja, och den, sen vill jag se mer på den filmen. När det gick så sent, den gick vid 12 på gamla TV-1000, Ylva Maria hette hon. Bara här och där. Men i alla fall, då kör vi den in mot den. Jag hade tagit på mig de rätta sockarna, de var de gröna så. Och tänkte jag att det som blir dans. Så jag gick in på rummet och plockade fram en liten trio. Det är liksom gött att förbereda sig. Sen gick vi ner tillsammans, in i valall. Och så sjöng vi tillsammans här att vi dricker en hår i vän. Vi dricker röd i Skövde i kväll. Vi dricker röd i Skövde i kväll. Vi dricker röd i Skövde i kväll. Jag glömde av att dra här. Får du med höftböjan, tänker jag. Här. Det är det nya nu, vi ska inte stretcha så jävla mycket efter att vara på glassgräsplanen. Är vi då? Stopp. Det var tydligen beställt här. De har lagt lite extra i medlemsgiften. Det var nämligen Ladies Night här. Så, nu. Ja, det var det Ladies Night, nu kör vi. Oh, and this is Ladies Night, this is Ladies Night. What? We have three hands in the dog show, in the corner. Oh, get up. Smack my pizza. Shake that ass. Har du stoppt det? Så jävla mycket har de inte betalt. Var det 200 kvar? Ja, 200. Du återkommer här och så... Lägg inte den på Facebook nu bara. Gör inte det, du lägger inte det då. Ja, då ska vi ta den här sköna biten. Upp med händerna så sjunger ni med allt vad ni orkar också. Nu kör vi. Go, pizza.